Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Vilma, det blev en seger och en förlust före helgen. Hur har ni sammanfattat de matcherna? Ja, men egentligen så tycker jag att vi kanske gör det bättre mot Brynäs än vad vi gör mot Leksand. Men vi sätter, mot Brynäs så sätter vi inte våra lägen och... Alltså egentligen med medstöd så hade vi lika gärna kunnat vinna den matchen. Sen tycker jag att vi gör kanske inte 60 minuter, alltså en bra insats i 60 minuter någon av matcherna. Det tycker jag inte har gjort nu de senaste 4 matcherna kanske. Så att det är väl kanske det då som måste upp. Vi är drygt halvvägs in på säsongen. Hur skulle du känna att din egen formkurva ligger på? Ja, men jag tycker att det började kanske trögt där de första 3-4 matcherna. Sen har det, tycker jag, det flyttat på rätt bra och jag tycker jag har gjort ganska många jämnbra insatser den säsongen. Nu hemma matcher igen efter några borta turnéer. Hur ska det bli att spela hemma? Men det ska bli kul. Det tar ju lite på kraften att resa så där, det gör det. Men det ska bli riktigt kul och jag hoppas att det kan komma lite publik också. AIK och SDE väntar. Senast vi mötte dem så var det övertid mot båda. Hur ska ni ta er an dem den här helgen? Ja, men det gäller att vi gör ett bra jobb genom 60 minuter. Och ja, men så vi spelar enkelt. Det har vi haft lite problem med, tycker jag, att vi gör det lite för krångligt. Vi måste spela rakare, komma snabbare ur egen zon. Och hur skulle du säga stämningen är i laget så här drygt halvvägs in på säsongen? Men jag tycker det är en bra stämning. Ja, men det är bra konkurrens på träningen också. Vi jobbar hårt och vi har kul både på och utanför isen.